Love me tender, love me sweet. Konceptet med mat hoprullad i en mjölkbrödplätt är inte alls svårt att sälja in till oss svenskar. Korvrullar och tunnbrödsrullar har dominerat snabbmatstraditionen här redan innan amerikanska kedjor började sprida sig hejvilt i hela världen. Så vill man introducera nya typer av wraps och rullar i Sveariket borde inte tröskeln vara alltför svår att överkomma. Här handlar det om smak och till en viss del befintligt renommé. Därför är det för mig helt obegripligt varför burritos har ännu inte erövrat vårt avlånga land som snabbmatsfavorit. Kanske för att Sverige är en liten marknad. Burritos är inget revolutionerande i sig. Det är bara en kombination av ökända smaker med trevliga tillbehör hoprullade i en tortilla för en smidig transport och förtäring. Törs man anmärka att det är till och med hälsosammare än burgare och pizza. Allt beror självklart på humör, tid och plats. Vill man maxa sin lilla åsna, vilket vad burrito står för på spanska, så har man oändliga alternativ som inkluderar köttigheter, ostigheter och såsigheter. Namnet liten åsna är än idag omspunnen av mystik. Ingen vet säkert hur denna konstiga likställning kom till. En av de mer kända teorierna tar upp snabbmatsentreprenören Juan Mendez som kom på att packa mat i vete tortillas och frakta till försäljningspunkten på en liten åsna runt 1910-talet, precis under mexikanska revolutionen. På det sättet behöll han värmen en längre tid. Låter som en spännande legend, men namnet burrito verkar redan ha registrerats år 1895 i den spanska ordboken. Som med många andra världsberömda och internationellt älskade matfavoriter är burrito skyldig sin spridning i jänkarna, Tex-Mex i sin rätta anda. Som sägen går, amerikaner är mexikanska kökets största fans. Jag tycker att burrito-frälsningen borde svepa över Sverige med, och även om vi inte har så många återförsäljare här, kan vi börja revolutionen hemma. Vi har redan presenterat hur man gör enkla tortillas i hemmet, så när du inte håller på att örfila dina vänner med dem, i referens till Tortilla Challenge, kan du avnjuta en redig burrito exakt så som du önskar dig. Ost, kött, pico de gallo, valet är ditt. För guds skull, köttfärssås om du nu önskar det. Livet är trots allt lika spännande som du gör det till. Alla inte bättre på fucking burrito, han dammar skiten. Shit man, that won't use it. Smakar det bra? Riktigt jävla bra. Jag är så hungrig, vad ska jag göra? Vad ska jag göra?